Bland de vanligaste frågorna när man installerar en antenn för en 4G eller 5G router, det är hur man ska få maximal signal utifrån antennen. Som du säkert vet så dämpar ju antennkabeln signalen en del, så om man sätter antennen ute på fasad en bit ifrån routern, ja då blir det snabbt 5, 10, 15 meter antennkabel som dämpar signalen och gör prestanda till någonting annat än vad det kunde vara. Sänkt prestanda till följd av långa antennkablar och mycket kabeldämpning, det kan vara ett minneblott. I vårt sortiment så har vi en rad olika kapslingar från ett företag som heter QU Wireless. Och de är i princip en antenn, men på insidan så sitter routern monterad. Det är en smidig kapsling som är IP67-klassad och den finns i olika modeller. Just den här då är en riktantenn. Finns även med rundstrålande antenner. Riktantennsvarianten, den monteras på ett antennmastfäste med den här armen. Det går även att sätta den på en fasad om man är lite klurig. De rundstrålande antennerna har en annan typ av fäste. Gemensamt för bägge de här är att de spänningsmatas via Passive Power over Ethernet, via nätverkskabeln. Så du får alltså bara en kabel in. Och till skillnad då från om du skulle ha en extern antenn till exempel en Root X11 eller någon annan lite mer high-end router, så skulle du ju ha 2-4 antennkablar som gick ut i alla fall. Så den här lösningen, den har då en nätverksanslutning, och som du ser så finns det också breakout-hål här, så man kan faktiskt sätta i flera stycken nätverksportar på en gång. Strömmatningen, den sker då via ett passiv power over ethernet nätaggregat som man placerar inne, och till det kopplar man då in sin vanliga nätverkskabel, så skickas både ström och nätverkssignaler upp till den här antennen. På insidan så ser ju de här olika ut beroende på vilken modell man väljer. Just den här, den är till en annan modell än Root X11 som jag hade framme alldeles nyss. Men i princip så består den av två delar då. Antennen och sen den här delen där routern fästs. I de olika modellerna så finns det då en bracket här där du bara kan snäppa fast din router direkt. Och sen ansluter du signalerna till routern. Och de här är då bestyckade på olika sätt beroende på vad din router har. Har den wifi och 4G, ja då har du 4G och wifi i antennen. Har du 4G, GPS, Bluetooth, low energy till exempel, då finns alla de antennerna i den här antennkroppen. Och som du ser, en bra och vattentätad anslutning mellan de två olika halvorna här med hjälp av gummipackningen. Och tittar vi på anslutningen från routern då, så kommer det alltså upp en nätverkskabel som man stoppar in i routerns port, och sen kan man då göra anslutning för flera stycken olika anslutningar till routern med hjälp av de här hålen i botten då, som man kan slå ut och beställa ytterligare sådana här satser då, med vattentät nätverkskontakt och anslutning till routern. Allt det finns att beställa på vår hemsida. Behöver du mer information om den här lösningen från QU Wireless? Behöver du någon form av helhetsgrepp runt just din konnektivitet, din uppkoppling av olika saker och ting? Besök gärna vår hemsida, diskutera med oss eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack så jättemycket för att du tog dig tid att titta på den här videon. Jag hoppas vi hörs av i framtiden. Tack och hej!